Idag är exakt 5 år sedan jag startade den här kanalen. Här är 5 saker jag hatar med min YouTube-kanal. Nummer 1. Cringet. Nummer 2. Karaktärerna. Men Nemo, du är ju en karaktär! Hur kan du? Du kan ju inte hata dig själv! Ja, oh, förlåt. Jag gör om. Nummer 2. Douglas. Nummer 3. Outrot. Nummer 4. Skådespelet. Åh nej, vad hemskt. Nej. Nej. Nummer 5. Mig själv.